Asså alltså, jag har fått ett tag på... Nej! Oh my god, Nej! Oh ÅH VILKET mål! Tja <laughs> tjopo, välkomna och åt en helt ny video. Idag så har vi en speciell gäst med oss, och det är my man... LucaZinjaa! Jag vilket? är taggad på att spela lite Fifa men vi har aldrig mötts va? Det har vi faktiskt inte, vi har aldrig spelat mot varandra, nej. Nej, och... jag satt ju och kollade på din gamla video där, när du gjorde en intervju med mig, eftersom jag blev nordisk mästare. Trodde du att om tre år så kommer du sitta och spela en match mot mig på YouTube? Faktiskt inte! Hell no! Nej, verkligen inte. Det är sjukt ändå. Okej, okay, så vi ska bara gå igenom våra lag snabbt. Eh, jag har tre stegen i mål, Rio Ferdinand, Diego Carlos, vi har Atal Futmes, vi har Robert... Eh, Roberts... Ro, Robertsson? Robertsson! Eh, vänsterback, eh, Tim of the Year Vi har Rödmane på vänster ytter så har vi eh, Neymar på höger mitt. Neymars blåa. Så har vi Thiago Mendes Futmeskort, vi testar den. Eh, jag har typ ett... Jag testar en ny formation nu. Eh, vi får se hur det går. Vi har Alan Rote the Final. Vi har Kanté och sen har vi ben Yedder, inform i form i anfallet. Du har däremot ett ganska mycket bättre lag. Så du får berätta vad du har för spelare. Jag vet inte riktigt vad du menar. Jag har ju Alisson i mål då. då. Jag byggde ju om mitt lag lite igår. Så att jag spelar faktiskt med Alisson. Och det är mm. bara för att kunna länka med mina två mittbackar som är en röd fin eh, player pick van Dijk Och sen har vi Rotary Fine on Militao. Mm. Men du är som vänsterback och Karo åker ut till höger Sen så spelar Vira, 88, och Paulinhos Flashbackkort på innermittfältet mm. eh, Som cam har vi, ja, eh, och, och sen eh, på kanten har vi Messi och Neymar, och på topp så har vi Johan Kröjf. Ett Fint lag, det är ett fint lag Jag har Paulinhos Flashback som supersub, kör jag honom nu eh, vi Testar Thiago Mendes, ser om han är bra eller inte eh, Men vi tänker, vi är så här vi kör bäst av tre Du kommer förmodligen vinna två matcher, så vi behöver inte spela tre matcher. I alla fall om ni inte vet vem Lukas Inhoi är, gå in och kolla hans Youtube-kanal länken finns i beskrivningen, gå jättegärna in och droppa en sub på honom. Um, och så hoppar vi in i första matchen, så let's go! Okej, okay, nu har vi, eller jag kommer inte kunna se ditt lag nu, men ni såg hans lag förut tidigare, och han har AIK ställen, vi kör med eh, Dortmund. Ska vi se hur det går helt enkelt. Okej, hur mycket, okay, mm. mycket prediktar du att matchen blir då? Jag tror på 3-0 till mig. 3-0? Ja, ah, jag tror typ 4-0. Men vi, vi får se hur det går, vi får se. Kommentera gärna i kommentarsfältet eh, vad ni tror matchen blir. <laughs> så kör vi igång, let's go. Är du nervös? Jag är faktiskt inte nervös, men jag, för att jag vet att jag kommer förlora så... Tänk om nu vinner? Tänk? Tänk. Såhär, här sönder titeln. Vet du hur det känns att gå in i varje match du spelar och allt att förlora? Vad menar du? Alltså, om jag går in i en FIFA-match, mot vem den är Mm. Så jag har i här guldgeten där också Ja, den är fin asså, alltså. den Första gången jag för ser att man har den Ja, 300 vinster för Champions, fick liksom förra helgen Men alltså varje gång jag spelar Fifa, ja. varje match jag lirar Så har jag vunnit på förhand, så att jag alltid förlorar när matchen spelas Ja, jag fattar vad du menar, jag fattar vad du menar Alltså förstår du hur jobbet? jobbigt det är mentalt? Nej jag förstår det, jag förstår det <laughs> Nu ska jag bara rulla runt i backlinjen Ja, i 95 minuter Göra 1-0 Ja, det kommer det AAAAH! Oh! Oh! Du måste skämta, hur fan gjorde jag inte mål där? Det är ju Ferdinand Ja oh, nu ska vi visa hur bra Road till Final Alan är också För alltså. Du måste skämta Och igen, jag testar en ny formation, vi får se hur detta går alltså down. Kolla på... Oh, NEJ! Oh. Du måste Kommer. Kom här, Alan. Oh shit ja, Vi gör här, bara, kör över honom som ett jävla <laughs> Gå, stick Ser du offside? Varför är, det som, varför är de så långt ner? Min det är typ fem oh, Defensiva Rami, ja du är defensiva Rami Kolla! Oh! <clears throat> jag tittade bort i två sekunder, såg ju där man. Du måste få skämta <laughs> Kan jag inte bara få kräden för att jag slår en fin passning? Nu kommer ja, du undan flykterna nu kommer ursäkterna Åh oh, nej! Okej bra. Asså alltså, jag okay, ja, kommer... Men vafan... Kommer ner. Kommer kom ner, kom igen. Är Aj. Allan asså. Alltså. Nämen, du måste skämta. Såja. Aj, kan inte ta- Asså alltså, titta på det oh, Du måste skämta! <laughs> <laughs> Vad är det som händer? Okej, okay, jag måste upp med laget lite grann här Nej, det är skottfint Amen! Oh, fy fan Aj! vad du! Det... det är fan sjuka, det sjukaste jag har sett i mitt liv! det är offside! Ja, men det är fan, vad fan var det där? Allvarligt! Ningmar vinner nickduellen här mot Vera En felvänd Bengedde med vänsterfoten upp i krysset Våld. Åh oh, fy fan Felvänd volley! Oh. Du måste vänta. Det är sådana saker Bengede kan göra Skål. Nu ligger du illa till här, nu ligger du risigt till Nope, Atal fixar, Atal löser det Du måste vänta. skämta Åh! Oh. Oh! Såg du din block där, hur högt upp han var med benen? Det där är bara det bara Diego Carlos som kan göra Kolla! Han är sjukt livrädd <laughs> Sjuk block Jag vågar inte passa här nere, varje gång jag passar här nere går det till min Offside Nej, är dåligt skott också Vad fan var det där? Jag tänkte nicka hem den Nej, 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 åh, oh, shit Nämen varför tar han den inte? Han måste skämta Nej Nej men inte så Varför spelar mina spelare som chipsmongos? <laughs> Går vi Maria? Går vi manegen? Nej, Bengt Walker vad gör du? Nu är det för jävla op Du mm. måste skämta, fördelen är ju liksom 10 sekunder innan. Äh, så här är vi. Vi är Vem alla. ska man spela den? Nej men ta boll! Kontring! Kontra! Upp med er! Kan inte jag gå nu? Aj. Du kan inte få fördel på den här, ja bra. Nu jävlar, nu sitter du i klistret. Aj. Aj, jo. Har du klister på fingrarna eller vad fan håller han på Går vi man han Nej... Aaah, oh, vilken brytning! Fan vad bra han är Jag kommer inte framåt alltså NÄMEN! WOHOHOHOH oh. Han slår dig i sitt eget huvud! Ni kan hitta... åh... Oh. Stick! Nämen! Passa bollen! Jag spelar inget vidare just nu alltså Inte jag heller alltså, Fy Fan... Äh, men spela bollen! Kom igen, Allan! Allan! Och därför fan, har vi Allan! Detta är vad jag älskar med Allan, let's go! Åh, oh, fint! Oh, fan, vad fint! Vad fan ska jag göra där? Nej, det, det var Allan som... Det var Allans. Det var Allans fel. Vad fan gör han? Han måste skämta! Åh, oh! vilken oh, tur Nej, lycka till! Det ska vara straff! <laughs> På linjen va? En variant? Oh. Du måste välta Den ska jag sitta... Nej, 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 nej! <laughs> ja. Varför gör jag sådär? Fitt kant <laughs> Du säger att du inte ska göra så, så gör du så Ja, oh, jag vet inte... Ah, men Kom. Också. Kom igen, Robertson Robertson Bra bitchen Vi får igenom något Vilket... viktigt ah, för försvarspel. försvarsspel ah, Vad är det där? Fy fan vad dåliga jag är Du ber om ursäkt Nej nej, du kan fortsätta vara så Darle, det är lugnt Så du erkänner att jag är dålig? Det är det du säger? <laughs> Om man inte kan uppleva mål med mig? Ja, men vad fan gör han? Han har ingen plan! För... Jag kör bara kontringar just nu asså alltså. jag, jag kan inte hålla i bollen i två minuter ens alltså. Får, ja, men, jag, får du igenom passningar eller? Ja, men kolla, det är så dåligt! Det är Fing. så dåligt! Asså alltså, vi ser vi har ingen plan! Åh, oh, gå! Ja, men du äh, får du igenom den också alltså. Ja, vad fan är det där? Men, spela bollen! <laughs> Men vad är det? som det är C! Alltså vad fan gör du?! Men ingen plå... Oh! Det är så dåligt passat! Nej! <laughs> Ja, ah, Där kommer 2-1, åh ah, fyfan Jag trodde du skulle blocka den Ja, ah, jag trodde jag åkte med ah, Det är fint alltså. det är fint, välförtjänt, okej okay. Vi får ju sätta Missing People på Kröyfer i den här matchen alltså. Hallå! <laughs> är det rött? Är det rött? Nej, det är är det rött? Fick han gult förut? Ja Åh oh. oh, han grönar. åh oh, shit Nej, Politano du. Alltså kolla på det här! Alltså, de är ju efterblivna! Kolla! Jag tar ju bollen igen! Och, nej. Det igen. Alltså. Och så kan jag inte slå den passningen! Jag måste Fan, det där brukar funka mot silverrättsspelare. Alltså, jag får ett tag på den. nej Oh my god! NEJ! ÅH oh, VILKET MÅL! Vad händer Lukas? Jag försvarar oss med min jävla spelare Ja, oh, precis! <laughs> Oj oh, vi har 2-0, 2 no inte 2 Ah Ja men Jag tror det blir förlängning nu va? Eller så gör du ett mål här i slutet Det är inte över It's not over until the fat lady sings Yes Nej, Atal, all. skämtar du med mig? ÅH! Oh, du tacklar den alltså! ÅH! Oh, ah, han var han var. missar!

jag visste inte vilken spelare jag skulle styra och jag var helt förvirrad. Ja, där slutar matchen förmodligen är. 3-2 till Lukas. Vi kör en till efter denna. Och vi ska se ifall jag kan få en, en, en revansch här. Men förmodligen inte, vi får se. GG Okej alla papitos, då är det alltså dagens bokstav M som är Marcus. Yes, dagens bokstav M. Okej okay, då hoppar vi in i match 2. Uh, förra blev, hur mycket blev den? 3-2 till den här tror jag fan 3-0, 3-0 till dig Ja vi får se Vi får se, vi får se helt enkelt Men du trodde 4-0 inför förra? Det trodde jag, jag ska faktiskt väl, Jag ska väl också säga, jag spelade verkligen inte bra förra matchen men du, du stod upp bra alltså Ja, jag försökte försvara så mycket jag kunde men Fan, jag kom inte fram till målet alltså men Vi får se ifall det blir annorlunda i den här matchen, Håller inte, vi får se ja, du gjorde det ju snyggt med Neymar där när du rekryterade. Jag var ja, inte jag beredd på att du skulle dra den dragbacken nej. där Nej! Åh oh, vilken jag tur en har! Åh <laughs> oh, nej! Nej men fan? Jag tacklar ju den! Nej men vafan jag tacklar ju den! Aaaaaah! Säger jag Kick off! Kick off. Kick, off. <laughs> Kick off! Offside? Nej du måste hämta AAH! KRÖJ! Offside-linjen Vi vill jobba på den alltså i veckan. Asså alltså, jag, alltså, jag måste sluta med de här! Vad håller... Du måste av Rami. Den här oh. spelaren då, Robert, han, jobbar! Han jobbar fint Okej, men jag frågan frågar en fråga då, vem är den, så här jobbigaste spelaren du har mött det här året? På Fifa? FIFA-spelaren? Svensk, äh, svensk eller, alltså, och internationell Det är, den jobbigaste är definitivt en kille, en tysk kille som heter Deto Ja, ah, det vet jag, Deto det ja. Mm. Sverige då? Äh, han spelar otroligt, otroligt mycket possession i Sverige Jag Tänka... Jag inte mött så många svenskar, jo har jag visst Vem fan har varit jobbigast att möta i Sverige? Alltså jobbigast, då ja, menar var väldigt jobbig att möta, jag mötte honom i kvalet förra veckan uh, Ja, han, han vann va? såg det mm, han vann i 122 mm. uh, Det var lite tufft, typ ett exakt lika mål som du gjorde nyss med Neymar här uh, Nej men för att han, han spelar väldigt systematiskt, han spelar aldrig i mitten Okej okay. det, det han gör är att han står och slår massa spelvändningar Tills att din ytterback fuckar upp så att han kommer fri med sin ytter Jaha Och han gör liksom det enda han gör liksom Okej okay. Du kan inte göra någonting åt det Nej ja, jag fattar, jag fattar du kan, du kan inte pressa, du kan inte försvara djupet Mm, okej, okay, vem är den i bästa du Bästa? Jag vet inte Ah, snyggt! Oh! Snyggt gjort Rami. Du flyttar målvakten like, där. Mm. Om man flyttar målvakten. Alltså, det är många som har noterat det i år att när du flyttar målvakten bara no lite åt något håll. Då blir skotten mycket mer... Wide. Liksom åt sidan, ja. Gör de det? Ja. Typ där, jag missar mål. Men mm. du inte flyttar den så hade den suttit. Tror du det? Shit. Ja, jag tror det. 100%. Din mané är... Läskig yes. asså? är bra ja Nej Kom igen, ah, Har du som mött Kurt? En fråga bara Nej, han Inte. spelar Xbox Ja juste, han spelar fan Xbox Kommer på. Ah, nej. Aldrig mött honom Faktiskt, Nej. det har varit kul Han har ju mött Olle en del i år Ja det såg jag eh, Han har snackat skit om Olle också såg jag no. en stream. så Utan, stackars lilla Olle liksom, vad fan har han, han gjort? det <laughs> nu? <laughs> Och jag såg såhär liksom... efter att Ulla hade åkt ut eh, det här kvalet, eh, första kvalet han kom in till Mm eh, satt han, eh, typ Så han typ här Och snackade skit om att han tog hans plats och åkte ut direkt Såhär Och det var ganska såhär, jag tyckte synd vad fan snackade du skit om honom Vad han, det han liksom, gjort, men... du vet, Vad ska han göra? Ska, du in, ska, du inte, ska han inte tacka ja till platsen? Ah ja, inte så att han har tagit den, han har blivit erbjuden för att du inte kan bete dig Nej men precis uh, uh, Liksom <laughs> uh, uh, Skyll dig själv, sluta hata liksom Bete dig som en vuxen människa. Du ja. blir tagen på allvar, börjar vara allvarlig liksom. Ja men jag tror det är en sån här image han har också. Hade inte han haft den här ja. hade han inte varit någonstans just nu på twitch heller nej, och youtube som nej, han Nej, så alltså, mm. man, han kommer tjäna mycket mer pengar och vara mycket mer framgångsrik på twitch och youtube än han... En proffs, 100% Ja ja Det tror jag också. Eller det gör han redan Nej. Typ. Ja. 3-0 redan alltså, fy fan Nej men nu har Lukas kommit in i modet, Fifa-mode och... Ja ah, men jag börjar känna att jag kontrollerar mina spelare lite bättre nu mm. Du vet såhär, jag kände så i förra matchen att man kände sig klumpig Jag hade liksom inte riktigt kontroll när jag sprang med spelarna Du vet så man känner en liten bakis lördag såhär Nej men, men det är ju fan sjukt att han fortfarande går för 25k Ja är... ah, det är ju rätt stört alltså 80 rated 80 rehavers, rated Han kommer ju stendöd i teamet mot German no. Ja... Men alla använder honom liksom Mm jag tycker det här är så jävla BS, för det finns inte en chans att det är lika stor... Eh, sannolikhet att man, var, eller att man packar Mendy som... Nej, fan, inte en alltså, chans någon, någon annan 80 rated Jag tror de gör det så här: coins, alltså hur mycket spelarna går för Ja Desto dyrare ja. de går för, desto svårare är det att packa dem Känns det mm. som För det finns inte en molighet Nej Att oh. man inte har packat Mendy, men har packat Yajic eller vem fan som helst så många gånger liksom. Ja men exakt det är ju lättare att packa Miranda än meny Ja, och han är 83 Ja, precis ja. I alla fall halvlek, 3-0, jag har noll skott på mål, det ser inte fint ut Det är ju riktigt illa, men jag har ändå kommit fram till din box några gånger Medan vad förra matchen Ja men du, du spelar lite lurigt, du, du kombinerar bra med dina anfallare och mané framförallt Det är en riktig liten lurifax ja, Mané är riktigt fin, fick han i 86+, plus, Det var sjukt Ja det är sjukt Bara gratulerar tack, tack, tack. Andra stolpen Inte fiffan inte alltså, omål! han tar mål. den alltså! Han tar den! Ja... Jag vet inte ens varför Rio Ferdinand han klart där Jag tänkte säga det, har Criff rört bollen förutom på de tre målen han <laughs> har gjort? Det är inte känts som det Nej Dragback. Nej, nej, Nej men vafan, nej! Jag, jag så... flyttar Du flyttar alltid bort, jag vet ju det! Jag är inte så van vid att folk flyttar målvakten i taget alltså. Det är det inte många som gör det är jag. jävla kung på det ja. Men vad vafan! Kan de bryta bollen? Nej oh my god! Yes! Yes! <laughs> det tar på handen Yes! Vad är det där för blå?! Vilken tackling, let's go! <laughs> Din är alltså jag vill slakta honom Ej, Nej, den där tog jag bara för att jag är arg på Ferdinand <laughs> Rött! Får Nej? rött då? Får han Nej, Men säkert... ingenting, jaha! <laughs> <laughs> bra domar, <då>, bra! <laughs> Fan, mutat domarna eller? Åh oh, kom igen, kom igen Atal, Spring! Ey! Ah! Nej! Aaah! boll! <laughs> ah den blev lurad Asså Eyy! Ingenting på den eller? Nej <laughs> äh, men skämtar du?! Nu får ni väl lugna ner er Åh, det är Gick till en jävla <laughs> <laughs> <Ställ i> Nej! <den. laughs> <Aj. laughs> Nej ner, ner! Nej men Åh, oh, Aaaaaah! Oh! Yes! <laughs> Jag skämtar! Dra den över! Åh oh, vad sjukt Över! Hur? Det ska inte ens vara möjligt att dra den över där med hos Evio <laughs> Fan svårare än att missa något prickat mål Åh <laughs> ja. Spring Niemar! En så hemma Evio! Och Okej! Och Nej! Bort med det Åh. Oh. NEJ! Åh. Oh. Åh oh, men bollen! <laughs> och där var matchen, 4-0 förlorade vi med. Aldrig varit så här, skämmigt att förlora match. Eller det är egentligen inte det, vad fan! Nej hey, jag är inte ens förvånad. Lukas är förmodligen en av Sveriges bästa Fifa-spelare. Och förmodligen. Eller är. Är det bättre? <laughs> ja Och han betalar mig inte för att säga det där Nej, um, i alla fall, jag, jag förväntar mig den här förlusten och uh, vi har noll SKOTT PÅ MÅL! Du hade det där skottet från distans, var för var frisparken, det var ditt skott <laughs> Men nej man, ja. <laughs> <laughs> mm. i alla fall, tack så mycket Lukas för att du gästade kanalen um, Ja, du var mycket bättre än det, det vet vi redan Men, igen, om ni inte redan subbat på, eh, på Lukas Finns länken i beskrivningen, gå in och droppa att jag se på honom Är det något mer du vill tillägga i den här videon innan vi avslutar? Nej det var jäkligt jäkligt kul att gästa dig och det var ju lite som du tippade, du tippade ju faktiskt 4-0 Mm det gör jag I, Det blev 4-0 uh, Jag spelade upp med det här. även om du är väldigt väldigt duktig, det var kul att spela Ja tack tack, tack. det var ganska kul att möta dig också uh, Vi får kanske köra en match i framtiden och se ifall jag har utvecklats sig inte men uh, yes, tack så fan för att ni tittade allihopa Får att se bra, ses vi igen i imorgon med sista julkalendern och med jul i Så yes, vi ses imorgon. morgon! Ha det!